Hej allesammans och välkomna tillbaka till min kanal. Idag ska vi testa Anastasia Beverly Hills senaste ansiktspaletter. De här släpptes nyligen i 3 färger och för den skandinaviska marknaden har de valt att ta in de 2 ljusare. Inte så coolt kanske, men it is what it is. Jag har köpt dem båda 2 och det är inget mindre än Italian Summer som är den ljusaste. Och sedan är det Off to Costa Rica som är den mörkaste. Om ni vill köpa den allra mörkaste så går den att beställa från anastasiabeverlyhills.com. Och det är alltså den amerikanska sidan, de skickar till Sverige, inga konstigt, jag har beställt den från många gånger. Man betalar tull och allting direkt hos dem, så är ni sugna på den mörkaste så kika på den där. Så de här ska vi testa och jag hade tänkt att vi skulle testa en på varje sida utav mitt ansikte, så vi verkligen kan göra en sann test och se hur färgerna ser ut på min väldigt bleka hud. För preferens så har jag 20NN i Urban Decay Stay Naked. I den här som jag har på mig idag, det är Clarins Skin Illusion, har jag 103. Jag har, vill ni veta vad jag har med för färgval så ser ni det på kanalen. Men jag är väldigt ljus, jag är på det ljusaste spektrumet på de flesta foundations. Men jag är neutral i undertonen så allt funkar inte riktigt på mig. Men idag ska vi testa de här. Men innan vi hoppar in och börjar doppa penslarna i de här, så ska jag göra lite swatches här så ni får jämföra med lite andra färger om ni är osäkra på vad ni ska köpa eller om ni vill kika på det bara. Så vi börjar med det innan vi hoppar in. Okej, jag har då swatchat lite grann här då. Då är det de 3 första här, är Off to Costa Rica. Sedan har ni Italian Summer. Sen är jag swatchat lite random saker som jag tror att ni skulle uppskatta då. Det är Amrise Highlighter ifrån Anastasia Beverly Hills. Double Gleam ifrån MAC. Jag har Melba ifrån MAC som är ett av mina absoluta favorit rouge. Sedan har jag 2 stick ifrån Milk. Det är Rouge Work. Och Baked Bronzer i... Ja, Baked Bronzer är precis. Och sedan är det Hoola Light. Så där har ni lite olika typer av swatches som ni kan jämföra lite grann i alla fall. På nätet om det är så att ni är osäkra på vilken färg. Som ni ser är highlighterna väldigt stort hopp emellan. Men bronzersarna och rouget inte jätte, utan det är highlighterna som är det stora hoppet på Anastasia paletterna. Alltså de är inte billiga de här paletterna, men de är fantastiskt fina. Jag älskar förpackningen, de känns lyxiga, det är en fin spegel. Jag tycker att det är bra utvalda, bra storlek etc. Men det är jävligt mycket pengar för en 3-pans palett. Men jag älskar Anastasia Beverly Hills, det är ett av mina absoluta favoritmärken. Så of course I had to buy them. Men låt oss börja med den ljusare. Det här är alltså då Italian Summer. Och vi kör helt enkelt, jag kommer testa dem en och en och sen så... Så kommer ni att få se skillnaden. Vi kanske borde testa dem typ bronzer först och inte. Så kanske vi gör istället förresten. Det här paletterna är, det är inte jättestor skillnad i mörkhetsläge. Det är mer undertonerna tycker jag. Highlighten är ganska mycket mörkare i Off to Costa Rica. Men annars så är det inte jättestor skillnad i djuphet tycker jag. Bronzen är såklart mörkare men inte mycket, den är snarare mer neutral. So we will see. En av få saker som jag inte tycker om hos Anastasia Beverly Hills, och det är, alltså jag älskar typ alltid, mitt favoritmärke, har varit i många år, så är det deras bronzers. Så jag hoppas inte att det här är samma formula som på deras bronzers, because I will not be happy about that. Jag har 2 stycken likadana penslar, vi gör väl så. Jag börjar alltså med Italian Summer och dunkar i, det flyger ganska mycket så de är ganska mjukt pressade, precis som deras, precis som deras ögonskuggor är. Men pigmenterade, kolla. Det här är inte samma formula, det kan jag säga direkt. Som deras single bronzers. Jag tror att de har utgått för de var så jävla dåliga. Alltså jag kunde inte. Och färgerna så jäkla off. Den här färgen är ju jättefin. Kolla. Bländar som en dröm. Väldigt bra på min pale ass skin. Man kan definitivt bygga upp den. Det här ser väldigt bra ut. Gud, jag ser ut som en sommardröm idag hörni. Med blommor och rosa och... Där har ni alltså bronzen i Italian Summer. Riktigt lovande. Jag tar nästa pensel. Och då Off to Costa Rica. Den är mycket mer neutral. Jag är rädd att den kommer se lite smutsig ut på mig. Den är mörkare. Den är också som jag sa för en sekund sen. Ni kommer se det här i pannan tror jag.
mycket, mycket mer neutral. Och den är mörkare, men inte jättemycket mörkare. Med en lätt hand så kan jag lätt använda den här. Inga konstigheter. Men jag tror att ni ser skillnaden på värmen i den. Den här är inte kall dock, det är ingen typ av kontor. Utan det är bara det att den inte är lika varm. Och det gillar ju spontant jag egentligen en mer neutraltonad solpuder. Liksom bronzer, kallar det vad du vill. Men jag måste säga att jag föredrar nog... Jag bara lägga lite mer här, se. Oj, mycket mer tydligen. Jag föredrar nog ändå den första Italian Summer. Det måste jag säga, de bländar jättefint. Jag får ju givetvis blända ihop dem lite här liksom, så att jag inte ser helt tokig ut. Båda jättefina, bländar som en dröm. So far, we are very good. Det är många som gör skillnad på det här. Och det är om man lägger highlighter först eller rouge först. Personligen så tycker inte jag att det gör speciellt stor skillnad, om jag ska vara ärlig. Jag tar Hiccups highlighterpensel här, det är deras spotlight. Den har jag också två stycken av. Och så börjar jag återigen då med Italian Summer. Oj, inte jättebeaming. Jag tog inte så jättemycket. Highlighterna är från Anastasia, är något av mitt favorit de gör. Oj, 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 nu ni. Jag fick bygga upp den lite grann och det är bra. För att många kanske inte vill ha riktigt lika mycket highlighter som jag vill ha. Den är väldigt ljus guld skulle jag säga. Ganska typiskt Anastasia. Jag hade gärna sett, för att rouget är ganska kallt. Jag hade nog egentligen gärna sett en lite mer peachig highlighter. Men jättefin. Oj, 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 den kommer ju bli lite peach i och med rouget. För att rosa champagne, det blir lite mer peachigt. Men jättefin, kolla. Skillnaden då där jag har, inte har någon highlighter alls. Och där jag har highlighter. Jätte, jättefin. Vi byter pensel och palett. Den här highlighten kommer att vara för mörk på mig. Men jag är ju dedikerad. So I will of course use it. Alldeles för mörk för mig. Men jag ska visa er hur den ser ut. Det här är det stora hoppet tycker jag mellan de här paletterna. Alltså jag kan nog ha den här... Det är inte så jättelångt bort. Om jag skulle lägga ett lager brun utan sol, nu busar inte jag så ofta, men om jag skulle göra det, då skulle den här funka liksom. Ni ser, så här ser den ju bra ut, men så fort jag tittar framifrån så blir det som en skugga. Och det är tecken på en för mörk highlighter. Jag måste dock säga att jag gillar glansen bättre på den mörkare. Den har en tydligare highlighter. Alltså den är finare tycker jag, men i mitt fall så blir den ju för mörk såklart. But it's fine, jag kommer balansera ut det sen, du vet, lägga lite utav det ljusa så. Men jag vill göra en full comparison. Den här är jätte, jättefin, jag kan inte använda den. Kanske inte någonsin, för att jag solar ju inte speciellt mycket. Jag tar hand om min hud, även med solskydd så sitter jag inte direkt i solen. Så jag blir inte så brun. Men jag kanske busar lite för att testa den ordentligt. It looks good, but it doesn't look great on me. Men formulamässigt, jättefina. Jag tar samma bronzerbrush nu, går över till Italian Summer igen. Oj, oj, oj. Den här passar perfekt till min ögonsminkning och det. Det här är lite kallare liksom. Den är inte jättekall dock, den är ganska neutral rosa. Men jättefin. Jag måste dock säga, jag ska ta lite mer bronsar här bara. För att jag vill gärna ha en lite mer bronsad look. Men rouget jättefint. Oj, oj, oj. Byter pensel, byter palett. Det är ett jädransbytande hörni. Låt oss köra rouget här. Här är rouget direkt lite varmare. Och det är också lite så här: I don't really know why. För att om bronsen är åt det kallare hållet, highlighten är åt det varmare hållet och sen är rouget emellan. Det är inte vad jag hade valt i en färgkonstellation måste jag säga. Frågan är, jag tror typ att jag gillar den här sidan bättre förutom highlighten. Alltså ni får inte döma det, jag väljer ju, jag vet ju att de är för mörka liksom, så döm inte paletten utan försök att tänka er mörkare hudtoner, eran hudton etc. Utan det här är bara verkligen för att jag vill visa båda två. Formulamässigt så är båda de här paletterna jättefina, och då menar jag jättefina. Bronsen är inte samma tarvliga bronzergrej som de har haft tidigare, mycket mycket mjukare, mycket mycket lättare att blända. Rougen superfina, highlighterna superfina, går verkligen att bygga upp. Jag gillar den här egentligen bättre, men den är för mörk för mig. Men kinen är jättefin, det är inget typ av, jag ska dubbelkolla jättenära. Nej, det är inget typ av glitter. Och det är inget typ av
liksom partiklar, utan det ser bara blött ut, om ni förstår. Jag tror att jag rättar till det här nu då, bara för att jag ska kunna ha det här på mig idag. Jag lägger den ljusare highlighten här uppe. Jag tror att det framförallt blir highlighten som jag måste liksom rätta till, så att jag inte ser mörk ut på den här sidan. Ska vi se här. Och sen får jag nog ta lite av den mörkare här bara för att mörka till den lite. Jag kan inte täcka den andra helt. Tillsammans var de jättefina. Jag gillar ju att lägga highlighten hela vägen in på kinden, så att när jag ler så blir fokuset här. Det beror jättemycket på vad ni har för ansiktsform etc. Så ni behöver inte lägga så långt in. But I really like it. Sen nu då, för att jag har ganska mycket kinsmink för att jag behöver balansera, så går jag över med den sidan på min svamp där jag har haft foundation. Ingen ny foundation eller så, men det brukar liksom dämpa lite hela vägen. Sen tar jag också lite setting spray. Det här är All Nighter från Urban Decay. En av marknadens absolut bästa highlighters, eller setting sprays. Jag kan säga att jag gillar verkligen Anastasias Dewy också. Den är faktiskt bara slut just nu. Jag har beställt en ny, men den har inte kommit än, för jag gjorde det igår. Så ser det ut alltså. Det ser fint ut. Det ser riktigt, riktigt fint ut. Jag ska fylla på mitt lipgloss lite som har försvunnit. Det här är ju några av mina favoriter. Den här färgen har inte jag använt så mycket, för att jag har inte haft så mycket rosa. Det här är Lifter Glossy från Maybelline i färgen Wreath 006. Så vad tycker jag? Jag tycker definitivt bra om dem. Är de värd prislappen? Det är lite svårt att avgöra, ärligt talat. Det är en dyr palett. Jag kan inte säga till er vad som är rimligt pris eller inte. Jag hade definitivt köpt dem igen. Jag hade köpt en ljusare, för att den mörkare highlighten funkar inte för mig. Det blir liksom lite on and on. Men med det sagt, jag vet att det är mycket pengar, men jag älskar smink. Jag tycker att det är en jättefin formula. Jag tycker att de är fina överlag. Så jättefint gjort utav Anastasia Beverly Hills. Prislappen är lite hög. Förpackningen är dock extremt lyxig. Det märks att det här är ingenting som de har slängt ihop, utan det här är verkligen kvalitet. Och jag hoppas att skuggorna fortsätter att hålla kvalitet as I keep using them. Så tack så mycket för att ni tittade på den här lite kortare videon. Jag hoppas att ni har tyckt att den här recensionen är bra. Nästa video som kommer här på kanalen, den är så jädrans bra. Så glöm inte bort att prenumerera innan du går härifrån. Tack för att du är här. Glöm inte bort att följa mig på Instagram. Och sen syns vi igen i min nästa video. Bye!